Sin jag är en målansportare, ja, och jag är nog riktigt bra. Jag stöter gul och hoppar längd, och släck och så brukar jag släng. Jag dukar om till spring och pekt och fåra ut bena sträck. Och hundra är fotboll, 25 och 5, så fort kan knappt ha det hänt. Jag ringde och tog in till Hövostan, men jag ville jag skulle ha en stan. Men jag slipper nog snart på när världskott och jag riktigt ska visas upp. Olof frågade om resultatnivå, då sa jag att jag är nog mål. För bästa sportan i Lafosby, jag är utan till skryt. Till oss har jag det mästerskap, för mig är galenskap. Till lagas i svett och för en tävling som är till missbrukta langen min här. För jag passar nog bäst i Oslo, Paris, där ni har ordentligt pris. Och för sed jag inte tävelis, här fick jag ju sist i tisk. För storinsen och här ska jag nog val och skaffa en häft och en kar. Då val jag väl kallad till självständighetsbal, team adiatisar. Då ska Essebo skåda med ögonen rö och var hon 20 dö. Men först så ska jag träna då, en och en halv ska jag klara i stav. Men först så ska jag träna då, en och en halv ska jag klara i stav.